Non, c'est pas vrai. Si, Bella. Bella? Bella, Bella, bonito. Oh là là, Bella. Olé, olé, olé. Merci, Bella. Bella, Bella, Bella. Bella is all I wear. Yeah. Bella shampoo. Bella balsam. C'est Bella dit conditionnaire. Just nu får du 2000 kronors specialrabatt på cirkapriset på Philips Sandbox. Det ordinarie cirkapriset är 9900 kronor. 19.30 kommer kvällens andra avsnitt av Glamour. Men först blir det programinformation. Långfilm. Måndag till fredag 21.00. Professor Paul Canova, en välbärgad medelålders man. Han är gift med Vera, en ung och vacker kvinna. Vad professor Canova inte vet är att hans sekreterare tillsammans med hans hustru förbereder hans död. Bönsyrsan, fredag 21.00. Paul vaknar upp på fängelset med en 20-årig dom hängande över sig. Om han inte redan nu gör något radikalt, inser han att det är som en hårdbelastad brottsling hans liv kommer att sluta. Han tar det desperata steget ut i friheten genom att rymma ifrån fängelset. Radioprataren, måndag 21.00. Vi befinner oss mitt i andra världskriget. Nazisterna har ockuperat Europa och härskar över såväl land som vatten. Jugoslavien är ett viktigt strategiskt mål för nazisterna och de planerar nu en flyginvasion av landet. För att möta invasionen organiseras en jugoslavisk motattack till vilken man väljer de modigaste och skickligaste piloterna. Kampen blir en utmaning där endast de skickligaste överlever. Dödsflottiljen, tisdag 21.00. I want to get the Iron Cross. Kapten Stransky vet inget om frontkrigsföring, men han är fast besluten att bli hjälte innan han återvänder hem från kriget. Han vill ha en medalj, ett järnkors. Hans uppenbara beslutsamhet att erhålla det eftertraktade hjältemblemet och det till varje pris är bakgrunden till denna gripande historia. Järnkorset, amerikansk film från 1977 i regi av Sam Peckinpah. Med bland andra James Coburn, James Mason. Onsdag 21.00. På torsdag visar vi här i Nordic Channel den amerikanska filmklassikern Tjuven i Bagdad. Tjuven i Bagdad, som stjäl från de rika för att ge till de fattiga. Torsdag 21.00. Långfilm. Måndag till fredag 21.00. Välkommen till Real Soccer, det nya, verklighetstrogna fotbollsspelet. I Real Soccer har du 5 spelare i varje lag. Du kan röra spelarna obehindrat i stort sett över hela planen. Och nu är det dags för avspark. En bra passning ut till yttern. Går ner, dribblar sig ner mot straffområdet, men backen hänger på och cirklar runt honom. Ska vi se om han kommer loss. Han försöker dribbla sig bort där, men backen kommer.
Vacken håller honom under kontroll och tacklar omkull honom. Hej då. Ska ni se att det går att slå smarta höjdbollar i det här spelet också. Där kommer den. Och där blir ett skott och där blir en räddning. En härlig räddning. Och sen lång befriande utspark efter det här. Ja, titta här. Ni ser hur man kan bygga upp spelet med smarta passningar och komma i läge. Och här har skytten gått upp i kanonläge. Och så klipper han till. Och då blir det mål. Real soccer är så lätt att spela att vem som helst kan lära sig det direkt. Fast för att bli riktigt duktig krävs det lite träning. Man kan vara 2, man kan vara 3, man kan vara 4 och man kan vara 5. Och när du spelat klart, då tar du planen med dig. Real soccer, det första verkliga fotbollsspelet. Dra till nu med Bosch sladdlösa skruvdragare. Skruva i eller skruva ur. Smalt skaft för trånga utrymmen. Låsbär för manuell användning. 2 dubbla skruvmejslar medföljer, även stjärnskruvmejsel. Laddas i den speciella hållaren. Bosch sladdlösa skruvdragare. Just nu endast 189 kronor på BOV. Kom eller ring direkt 020 24 40 00. Du får varan direkt hem till dig inom 14 dagar. Klockan är 19.30 och nu är det dags för kvällens andra avsnitt av Glamour. Philips Lady Shave Range. As smooth as you like, as quick as you want. Kycklingen är ganska lätt att laga. Den måste vara genomstekt, men saftig. Det är viktigt, förstår du. Nu är den klar, tror jag. Ta den här biten. Vart va? Det är väl din tur att diska idag? Kyckling, när du vill bjuda en kär vän på det bästa. Köp en Philly Shave nu så får du för bara 50 kronor extra ett Lady Shave Cosmetic Set som normalt kostar cirka 500 kronor. Nu kommer du få vara med om ditt livs ljudupplevelse, så var beredd att beställa. Synthesizer, ljudkaskader som är helt outstanding. En specialsamling med mästerliga moderna musikteman från Oxygen till Eve of the War och många andra. Finns att beställa på 4 LP, 4 kassetter eller 4 CD-skivor. Digitalt inspelade musik, just så som det var meningen att man skulle höra den. Lyssna till mer än 4 timmar av glänsande synthits som Chariots of Fire, Tubular Bells, Theme from Rain Man, Polestar, Crockett's Theme, megahitten Sadness och Lily Was Here. Den här förföriska musiksamlingen kan du beställa på telefon nu. Sverige 08 10 00 48. Norge 042 718 33. Danmark 86 18 10 00. Och du, är upptaget så försök igen. Vi har öppet dygnet runt.
Klockan är 20.00 och här kommer kvällens första avsnitt av Santa Barbara. From Touchstone Pictures, John Keating wasn't your average English teacher. Well, is this a dagger I see before me? To the administration, he was a rebel. I'm hearing rumors about some unorthodox teaching methods. To parents, he was a threat. Who put you up to it? Was it this Mr. Keating? But to his students, he was an inspiration. Seize the day. I'm gonna do it! That made their lives extraordinary. Robin Williams, Dead Poet Society. Soon on FilmNet. Strax är vi tillbaka med kvällens andra avsnitt av Santa Barbara, men först lite programinformation. Danger here, my lord. Lördag i Nordic, 17.30, Wilhelm Tell. Kejsarens liv är i fara när hans egen livvakt försöker döda honom. Men som tur är finns Wilhelm Tell i närheten. Se hur det går, klockan 17.30. Do it! Biasam har en... Familjelyckan slogs i spillror när ett av Willy och Britt-Marie Forsmans barn dog under tragiska omständigheter. Det har gått några år sedan det hände och familjen Forsman har rest sig ur sorgen, även om det aldrig kommer att glömma. Här berättar öppenhjärtligt hur det övervann sin sorg. En vän för livet, vardagsnära möten med olika människor, 18.00. Man tyckte aldrig om man sjöng i moll. En man rymmer från ett fängelse. Han hämtas upp av en polisbil. Sen blir han skjuten. Varför? Och av vem? Ännu ett fall för Gems and Makepeace. 19.00. I kvällens avsnitt av Dolda kameran får vi se hur det går till när Mel och hans flickvän bokar ett hotellrum. Vi får också se när kalkondamen gör bort sig under en tagning. Missa inte Dolda kameran 20.00. Can we talk turkey for a minute here? Most people think of wild turkeys as... Mike har fått ekonomiska problem med sin firma. När Laura kommer dit och ser hur smutsigt det är så förstår hon varför. Men hon har en lösning på problemen. Romantik och kärlek 20.30. Manfred Kaiser, ägare till många av stadens diskotek, är skyldig Krause 100.000 mark. När han inte vill betala försöker Krauses son driva in pengarna. Brottsplats Hamburg 21.00. Teledisk bjuder på Sentimental Journey, en resa bland gamla minnen. Låtar som du kommer att vilja höra om och om igen. Sentimental Journey med Ruby Murray, Frankie Lane, Doris Day, Bing Crosby. En tidlös samling med 50 originalhits som omfattar några av de allra tidigaste hitlåtarna med stjärnor som aldrig slocknar. Pat Boone, Glenn Miller, Perry Como, Nat King Cole och många, många fler. Smile, though your heart is aching. Smile even though it's breaking. No other love have I. Ha papper och penna till hands så ska vi berätta hur du kan beställa ditt exemplar.
Sentimental Journey. 50 romantiska mästerverk i en mycket speciell samling. Och hela samlingen finns på 3 LP-skivor, 3 musikkassetter eller 3 CD-skivor. Och de blir dina genom att du helt enkelt ringer ett av de här numren och betalar med ditt kreditkort. Just what sin have I been guilty of? It's wonderful, wonderful. Sentimental Journey från Teledisk. Ett kvalitetsmärke med de allra bästa musiksamlingarna. Långfilm. Måndag till fredag 21.00. Professor Paul Canova, en välbärgad medelålders man. Han är gift med Vera, en ung och vacker kvinna. Vad professor Canova inte vet är att hans sekreterare tillsammans med hans hustru förbereder hans död. Bönsyrsan, fredag 21.00. Långfilm, måndag till fredag 21.00. Beställ nya CD-boken så bjuder vi på en CD-skiva värd 99 kronor. CD-boken är en komplett guide bland 11 000 originaltitlar på CD. Ring 020 780 132 och beställ nya CD-boken så får du välja en CD-skiva värd 99 kronor. Och du, varje månad kommer ett nyhetsbrev med de senaste nyheterna på CD. Alltså ring 020 780 132 och beställ CD-boken och välj en CD-skiva för endast 99 kronor. Välkommen till Easy Shopping. Jag heter Berit och är inköpschef och idag ska jag ge dig ett av de bästa erbjudanden du någonsin fått. Från Japan har jag tagit in den här kollektionen av pärlor. Ett halsband 80 cm. Ett 40 cm halsband. Ett armband. Och ett par öronklips. Låsen och öronklipsen är pläterade i guld i 24 karat. Så de är säkra, även för dig som är allergiker. Det finns en fin knut emellan varje pärla. Det är det som är skillnaden mellan pärlor av hög kvalitet och till exempel Mallorca-pärlor. Den här serien kan du köpa till dig själv eller som present till någon du tycker om. Hela den här serien får du till ett oslagbart pris, 593 kronor. Låt oss se vad liknande pärlor kostar. Vi tar flygbolagens skattefria försäljning som exempel. På KLM säljer man ett 80 cm halsband för 800 kronor. Och på SAS säljer man ett 45 cm halsband och ett 19 cm armband för 550 kronor. När du köper mitt set betalar du alltså bara för 80 cm halsbandet. Resten, det vill säga 40 cm halsbandet, armbandet och öronklipsen får du på köpet. Och kom ihåg, vi jämför med den skattefria försäljningen. Hela den här serien får du till ett oslagbart pris, 593 kronor. I Sverige ringer du 08 23 64 00. I Norge ringer du 02 74 20 02. Skulle du inte vara nöjd med den här serien, då ger jag dig en garanti. Returnera pärlorna så får du pengarna tillbaka. Det här är, som du förstår, inte äkta pärlor. De finaste pärlor som finns i handeln idag är odlade pärlor. Men motsvarande sätt odlade pärlor skulle kosta mellan 12 och 15 000 kronor. Det här är de finaste handgjorda som finns. De kommer ifrån en av Japans främsta leverantörer av både äkta och handgjorda pärlor. Den pärlmor man använder får man ifrån äkta pärlor som inte håller måttet. Varje pärla doppas för hand och får 7 lager äkta pärlmor. Ett halsband 80 cm, ett 40 cm halsband,
ett armband och ett par öronklips. Det här är ett gyllene tillfälle att unna dig själv en julklapp. Pärlor är alltid rätt. Du bär dem till festblåsan, den lilla svarta, till vardags på jobbet eller till jeansen. Du kan ha dem jämnt. Men passa på nu. Eftersom tillverkaren använder äkta pärlemor som bas så är tillgången begränsad. Jag har lyckats få tag på ett mindre parti. Så om du vill beställa ett set till dig själv eller som present, ring då direkt. Och kom ihåg att du riskerar ingenting. Skulle du inte tycka om pärlorna så skicka bara tillbaks dem. Vi returnerar pengarna omgående. I Sverige ringer du 08 23 64 00. I Norge ringer du 02 74 20 02. Jag heter Berit och inköpschef här på Easy Shopping. Har inte du tröttnat på det här? Och på det här? Och har inte mannen i ditt liv tröttnat på att vänta medan du letar efter ett helt par? De håller inte. Det har vi kvinnor funnit hos sig, och väntande män också för den delen. Men vill du spara pengar och undvika irritation? Den här strumpbyxan är gjord för att hålla. Tunn i klassiska 20 denier. Trots att de är så tunna så håller de för den mest oömma behandling. Du slipper ha ett extra par i handväskan och dessutom sparar du pengar. Eftersom de håller, det är värre för tidningen. Den här strumpbyxan, diamant, finns i två färger, svart och natur. Storlekarna är small, medium och large. De är läckert tunna i klassiska 20 denier med förstärkning i häl och fot. Du tvättar dem antingen för hand eller i 40 grader maskintvätt. Du får 6 par i valfri färg för 298 kronor. I Sverige ringer du 08 23 64 00. I Norge ringer du 02 74 20 02. Dessutom så masksäker att jag ger dig en garanti. Skulle det gå en maska så får du en ny strumpa kostnadsfritt. Hur kan de då vara så starka? Ja, det är en unik vävmetod. Men kanske är det så att butikerna tjänar mera pengar på om du köper nya titt och tätt. Beställer du de här så får du en strumpbyxa som varar, både till var och till fest. Och du man, du slipper vänta på din kvinna. Men innan du ringer och beställer, ta en titt på den här skylten igen. Du får 6 par för 298 kronor. I Sverige ringer du 08 23 64 00. I Norge ringer du 02 74 20 02. Äntligen är den här. Serien alla pratar om. Den amerikanska dramaserien Santa Barbara. Nu kan ni se den varje vecka, måndag till fredag, 20 och 20.30 här i Nordic Channel. Disco sound! För nu har ni kommit. Dance Explosion. En helt fantastisk samling danshits ifrån tiden då discogolven var som mest välfyllda. Och nu kan Dance Explosion göra ditt vardagsrum till en glittrande nattklubb i Funky Town. För inkliver naturligtvis The Bee Gees. Staying Alive, Night Fever, You Should Be Dancing. 50 discohits ifrån 70-talets glittrande nätter. Med Barry White i två sköna låtar. Can't get enough of your love, but naturligtvis my everything. Här är Joe Tex i ett försök att dansa The Bump. Och här finns också Earth, Wind and Fire och Sister Sledge. We are family. Bara i Dance Explosion. Freaka ut själv du tillsammans med Chic Le Freaka. Tina Charles älskar att älska. Men hennes kille vill bara dansa, och det vill du med när du hör Abbas Dancing Queen. Vilket party! Dance Explosion har satt ihop, och det är knappast börjat ännu. 50 låtar! Patti LaBelle, Buddy Boucher, Gloria Gaynor, Boney M med Ma Baker, Daddy Cool, Rivers of Babylon.
och Baccara. Yes sir, you too can boogie. Det är bara att ringa och beställa Dance Explosion på 4 LP, 3 CD eller 3 kassetter. Ring nu och snurra runt till Donna Summers Bad Girls Hot Stuff i Norge 042 718 33, i Sverige 08 10 0048, i Danmark 86 18 10 00. Är det upptaget så ring igen. We never say goodbye. Klockan är 21.00 och här kommer kvällens långfilm i Nordic Channel.